Nej, nu filmar jag. Tjena Anton. Anton. Ja, jag vill. Jo, du vill. Det här är Emil, kolla. Han är lite naken. Tjena Emil. Och Micke vill inte vara med. Nu kan du. Okej, tjena Micke. Hur var träningen idag? Hård. Den var hård. Är du nöjd med din egen insats? Nej. Inte? Nej. För att... Jag är ju på spelet, men inte när vi sprang. Okej. Jag hatar att springa. Du var ju inte uttagen Toje först på grund av att du har varit sjuk. Har du en kommentar på det? Det var inte därför. Ja, varför då? För att jag inte skulle bli skadad. Okej. Men nu är du uttagen? Ja. Och vilka har ni i gruppen? Rynninge, Lavtorp, Real Örebro, Lillån. Har vi någon chans till slutspel? Det är klart så fan vi har. Vad tror du då? Vinner vi? Jag tror att vi... Vilka kan vi få i semin? Ja, jag tror att... Det är osäkert att vi ser med dem. I semin? Okej. Vad tycker du om truppen annars? Tunn. Spelare. Du hoppas på någon mer spelare, eller? Ja, jag har lite spetsspelare som verkligen drar upp i typ... Alltså, någon särskild position? Vi skulle väl behöva lite mer bredd framåt, tror jag. Och framåt och på mitten. Bortåt känns ganska bra. Du har ju utvecklats ganska bra det här året som mittback. Tack. Vem föredrar du att spela mittback med? Nej. Men om jag vill flytta upp på mitten då, vem spelar du helst då med? Men du hoppas på en ny mittback eller så var det lite konkurrens i laget? Nej, jag hoppas att du gör det. Okej. Okay. Ja, men Micke, då får vi tacka. Lycka till på AIF-cupen. Snyggt skal. Va? Snyggt skal. Snyggt skal. Mm, tack och bock. Varsågod.